2454. Folkmängden i miljoner i ett land antas under åren 2013 till 2019 följa funktionen, skriver här, y är lika med 32,0. Det blir så här med e upphöjt till 0,02x, där x är antalet år efter 2013. Då skulle vi bestämma folkmängden, beräkna folkmängden 2014, så det är efter ett år. Så har vi 32,0. Och det blir större med e upphöjt till 0,02. Det blir större med 1. Så om vi tittar på miniräknare på den här nu då. Så har vi... Mm-hmm. 32,0 multiplicerar med shift ln, så får vi e. 0,02 multiplicerar med 1, så det räcker med det. Det ska vara 32, det ska vara i miljoner, ja. Så 32,6 miljoner. Och det här är A. Ska titta på B. B står så här. Bestäm E prim. Ja, vi ska titta på E prim. E prim är lika med. Är 32,0. Det blir så här med 0,02. Det blir så här med. Jag har den här som vi ska använda nu. Den här. Den. Och den där är derivatan. Så har vi. E upphöjt till 0,02x. Så har vi e prim är lika med 32, det är 64. 64, det är 2 decimaler, 0,64. Multiplicerar med e upphöjt till 0,02x. Ska vi titta på c. Med vilken hastighet ökar folkmängden 2018, alltså 5 år, i prim 5, är lika med 0,64, det består med e upphöjt till 0,01, det består med 5, nej 0,2. Och den här uppe här blir det 0,1. Så har vi i prim 5, är lika med 0,64 multiplicerar med shift ln 0,1. Så har vi 0,707 kanske miljoner per år. Så efter 5 år, eller efter år 2018, så den ökar 107 000, om man säger så. Miljoner per, tusen per år. 107 000 per år.